Går det inte verksamt? Ja, den går det. Motor kan ju hånas. Ja, den vaknar nog till isen. Det är den här afterrun-oilen som... Jag måste köra på fullgas nästan. Ja. Ja, en GB ska ju gå på fullgas. Ja, Märta, det tar nog en stund innan den är borta den där oljan. Har du någon timer på? Ja. Visst var jag nervös. Det är bra det. Riktigt skakad. Men det är därför vi gör det här. Är den så bra på knife edge som det sägs? Vad sa du? Är den så bra på knife edge som det sägs? Ta en inverterad så får jag filma det. Jaha, nu har jag tappat dig. Och jag har också tappat planet. Sinne se med dig. Vad sa du, vad hände? Det stallade. Alltså jag körde ju knife edge och så slog den runt. Sen fanns det ingen chans att... Tyvärr. Och det där missade jag. Missade du det? Ja, jag missade det där alltså. Det där var ju det mest... Shit. Spektakulära. Jag tappade ju bort den där i något kedja sen. Eventuellt fick jag den här när den just slog i backen. Men... Ingen mer GV? Nej. Är du säker? Ja, det är jag. Då var det sopsäck då. Nej, men du kan se det från den positiva sidan. Nu kan du skaffa en warbird då. De också är svårflugna. Då ska jag ha en slow stick som nästa. Ja. Här har vi Johans GB efter den andra sessionen. Först i röringen ska jag få filma det där. Så där kan det se ut då efter en lite omild landning. Oj. Här ligger delar av... Då tyckte jag den flög så nätt då man flög vanligt. Aj, du missade det där. Alltså jag hade tappat dig ur bild precis då när det började. Jag vet inte varför. Jag hade zoomat in det så nära, förstår du. Mitt i allt tappade jag bort det. Och sen drog jag ut tillbaka. Ja. Zoomen tillbaka och sen fick jag det på bild och eventuellt kanske när du slog i backen, men vi måste kolla sen. Ja, den var inte någon vacker syn nu. Där är en motor som funderar på bättre tider. Jag hoppas att den är... Hoppas den är hel, ja. Nå ja, det ska vi... Jaha, så här har det fungerat. Jaha, här är resultatet av dagens flygning.